2211 eller 2237. Tabellen visar antalet 16-åriga flickor i två kommuner. I båda kommunerna ökade antalet 16-åriga flickor från år 2008 till 2009. Ada påstår att ökningen var störst i Göteborg. Ida påstår att ökningen var störst i Karlstad. Kan båda ha rätt? Vi tittar. Vi ska konstatera att det här är gamla värde. Det här är nya värde. Så skillnaden. Vi ska titta på Göteborg först. Så har vi 2701. Subtraherar med 2608. Så har vi 2701. Subtraherar med 2608. Jag orkar inte tänka just nu. Det är 93. Så. Och i Karlstad. Det är 508. Subtraherar med 489. 508, så tar jag 489. Så får jag 19. Så. Frågan är, vad är frågan? Vad säger Ida? Och vi ska väl titta. Vad säger Ida? Ja. Ada påstår att ökningen var störst i Göteborg. Och kanske Ada tänker på skillnaden då. Den har ökat 93. Det var sant. Ida påstår att ökningen var störst i Karlstad. Vi ska titta. Det är sant att vad Ada säger. Vi ska titta på Ida. Så förändringen. Vi ska titta först på Göteborg. Så har vi 93. Skillnaden dividerat med 2701. Det gamla värdet. Så 93 dividerat med 2701. Det är 0,034. Eller multiplicerar med 100% så får vi 3,4%. I Karlstad det är 19 dividerat med 508. Så 19 dividerat med 508. Nej, det var inte 508. Det gamla värdet är inte 508, det är 489. 0,39. 0,039. Så den här är fel. Det här är fel. Så, det gamla värdet är 489. Multiplicerar vi med 100. Då får vi 3,9%. Okej, okay. Så svarar vi frågan. Ada är rätt. Varför det? Det vill säga Göteborg. Ökade mest antal flickor. Och Ida är rätt också. Det vill säga Karlstad ökar mest i procent. Så båda har rätt.